Trots sin ringa ålder så visar årets spelare 2020 upp en erfarenhet och ett imponerande lugn på plan. Han gjorde en stark säsong 2019 men tog nya kliv i sin utveckling under det senaste året. Spelaren är ett givet nav i Boys mittfältstrio och bidrar såväl i det defensiva som offensiva spelet. Förutom en extremt stark speluppfattning så har spelaren ett grymt driv på plan, vilket gör att vi som lag ofta vinner ordentligt med mark när spelaren har bollen. Att han dessutom utvecklat sina matchavgörande egenskaper är ytterligare ett plus, och inte minst hans avgörande mål i den sista kvalmatchen mot Dalkurd är ett bevis på detta. Årets spelare 2020 är Filip Ohlsson. Stort grattis, Filip. Tack så mycket. Tack. Och en bukett blommor också. Tack. Stort grattis. Tack. Förtjänt. Tack. Nej, men då vill jag tacka alla. Speciellt i klubben, spelarna, även tränarna Max och Billy som har fått mig att utvecklas det sista steget som jag behövde då för att ta dessa kliv under 2020. Och så ser vi fram emot Superettan 2021. Det finns ledare och så finns det ledare. I Landskrona Boys är vi väldigt stolta över att ha väldigt många ledare med ett genuint Landskrona Boys hjärta. Årets ledare 2020 har förutom ett stort genuint boyshjärta även visat prov på ett stort taktiskt kunnande, en tro på en tydlig utstakad väg, fått sin spelargrupp att dra på samma håll och inte minst fått resultat med sin inkluderande ledarstil. Årets ledare 2020 är inte bara en, utan priset för årets ledare 2020 går till seniortruppens tränare Billy Magnusson och assisterande tränare Max Mölder. Duon kompletterar varandra på ett prestigelöst sätt och har inte vikit en tum på den inslagna vägen som ledde till avancemang till Superettan 2021. Stort grattis! Tackar, tackar! Blommor också! Tack, tack! Grattis! Tack, tack! Och även till Max. Stort grattis! Tack, tack! Stort tack! Ska du börja, Möller? Ska jag börja? Ja, men stort tack. Det betyder jättemycket. Det är inte ofta man reflekterar över att man faktiskt själv har en del i framgångar. Man gläds ofta med många andra spelartrupper framför allt. Men en sån där utmärkelse får en och tänka och känna att man själv också har en del i vad vi har uppnått. Så stort tack. Fyller bara i. Det Möller sa innan, helt korrekt, känner samma sak och det är väldigt glädjande och samtidigt så njuter vi av detta och så ser vi fram emot 2021. Så ett stort tack, vi ses på IP snart. Vägen till att bli en duktig fotbollsspelare kan se väldigt olika ut. För vissa går det väldigt snabbt med få hinder på vägen. För andra är vägen allt annat än spikrak. Men för att bli en bra fotbollsspelare måste man få olika pusselbitar att falla på plats. En god teknik, en god fysik, ett taktiskt kunnande, en tro på sig själv, en drivkraft. 2020 års ungdomsstipendiat har under många år visat att han besuttit flera av dessa egenskaper. Men alla pusselbitar har tidigare inte fallit på plats samtidigt. Under 2020 föll det mesta på plats och utvecklingskurvan pekade spikrakt uppåt. Säsongen inleddes i P16-truppen där han snabbt visade sig tongivande och redo för nästa utmaning. Under hösten debuterade han i P19, men resan var inte slut där. I den sista omgången av ettan södra i den 88:e minuten mot Motala fick Alec Brandt Erlandsson göra sin debut på Landskrona IP och är därför välförtjänt mottagare av årets ungdomsstipendium. Så grattis. Tack. Diplom. Blommor. Yes. Och även 10 000 i stipendium för en valfri fotbollsresa. Tack så mycket. Jag vill framförallt tacka Boys för den här möjligheten. Och även för detta pris. Sen vill jag tacka min familj för att de alltid stöttar mig och alltid är vid min sida. Alltså.